Så där. En månad hade man ringt 84 stycken samtal och räkningen var på 267 och 86 kronor. Beräkna samtalstiden. Och det första jag gör är att jag tar och tittar på hur mycket jag betalat för samtalen. Så samtalskostnaden. Och För att få fram den här samtalskostnaden så tar jag det räkningen var på 267,86 kronor. Jag drar bort månadsavgiften 65 kronor. Och Jag drar bort öppningsavgiften för 84 samtal, alltså 84 gånger 0,69. 267,86 minus 65 kronor och minus 84 gånger 0,69. Och då får jag det här då till eh, jag får det till 144,9. Så då tar vi det då. Vi skriver det här lika med 144,9 kronor. Så, så där mycket har jag alltså då betalat i samtalskostnad. Okej, okay. då när jag vet det så kan jag ju räkna ut då hur många minuter jag har ringt. Då. Antal minuter som ringdes. Blir då tar jag de här 144,9 och delar det med hur mycket det kostar en minut. 0,69 så 144,9 delat med 0,69 det blir så mycket som 210 minuter. Så lika med 210 minuter. så svar eh, samtalstiden var 210 minuter och Om man då vill så kan man räkna om det här till timmar. Och Är man lika gammal som jag så hade man VHS-bandspelare på den gamla goda tiden när man skulle spela in saker och ting från TV. Och Då hade man kassettband som var 120, 180 och 240 minuter långa. Så ett band som är då 210 kan man ganska snabbt säga att det är 3,5 timme långt. Jag är 180 minuter och 240 minuter. Så vi kan skriva det 3 timmar och 30 minuter. Men om man nu inte växte upp på den tiden det fanns videokassettband och man inte kommer på hur jag ska omvandla 210 minuter i timmar och minuter så gör man så här. Man tar talet 210 och så delar man det med antalet minuter som det går i en timme. Alltså jag delar det med 60. Så jag tar 210 och delar det med 60. Då får jag det till 3,5. Så jag skriver här 3,5. Det här skulle ju kunna bli ett decimaltal som har jättemånga decimaler. Och Det är jag egentligen bara är intresserad av det är heltalssiffran. För det talar ju om hur många timmar det är. Då. Det är tre timmar. Så 210 10 minuter. Det är detsamma som tre timmar ett antal minuter här och Det man då gör det är att jag tar och räknar en gång till. Då tar jag 210. Men sen drar jag bort då de här tre. Den här heltalssiffran här och Tre gånger 60. För det går 60 minuter på en timme. Och kvar blir då 30 minuter. Alltså 30 minuter. Sådär. Så 210 minuter är alltså 3 timmar och 30 minuter. Så.